Hola, en esta película os voy a contar acerca de mi país, España. Hola, en esta película le vamos a enseñar lo que es nuestro país, España. I den här filmen ska vi få lära oss om Spanien, ett av Europas största länder. Till Spanien hör också ögrupperna, Kanarieöarna i Atlanten och Balearerna i Medelhavet. Världens tredje största vulkan heter Teide och ligger på Kanarieön Teneriffa. Vi tittar närmare på Spaniens olika regioner och språk. I Katalonien finns många skyltar på två språk, spanska och katalanska. Många som bor i den här regionen kämpar för att göra den självständig från resten av Spanien. Vi lär oss om den spanska historien, som den spanska inkvisitionen, och om envåldshärskaren Francisco Franco. Visste du att Spanien producerar nästan hälften av världens olivolja? Men landets största inkomstkälla är turismen. Spanien har varit ett populärt turistmål för oss svenskar ända sedan det första charterplanet landade på Mallorca år 1955. Vi får lära känna de stora städerna Madrid och Barcelona. I Barcelona har den världsberömde arkitekten Gaudí ritat katedralen Sagrada Familia. Vi undersöker hur man dansar flamenco, tittar på tjurfäktning och lär oss om Spaniens nationalrätt, paella. Gracias por visitar España y espero que os haya gustado.